Undersökningar visar att kvinnor har problem att finna en hudkräm man trivs med. Det är svårt att hitta den rätta. Ja, det var likadant för mig. Vissa känns för torra. Man smörjer och smörjer, men det händer ingenting. Sen har vi den kladdiga sorten som liksom klibbar sig fast. Man känner sig flottig. Och så de värsta, alla dessa snygga förpackningar. Så kommer man hem och konstaterar att det inte var mycket till innehåll. Men nu har jag äntligen hittat den rätta. Fenuryl hudkräm. För alla ställen där huden känns torr. Rekommenderas av läkare och finns receptfritt på apoteket.